När vi pratar om Hamlet i det här fallet så är det ju då prins Hamlet från Shakespeares Hamlet helt enkelt. Och han har en hel del att lära oss om säkerhet och kvalitet skulle jag vilja påstå. Men vi kan börja med vem är jag? Vi har redan fått en trevlig introduktion. Men frågan är varför ni ska lyssna på mig. För det där är egentligen bara prat. Jag är intresserad av att internet ska bli säkrare. Det är det som jag brinner för. Jag hoppas att ni också är det. Eller i alla fall har ett intresse av det. Och ni ska egentligen inte lyssna på mig. Därför att jag är bara en person som kan påstå att jag är en auktoritet. Det ni helst ska lyssna på, det är den data jag lägger fram. Den information som jag pushar ut till er. Sen ska ni ifrågasätta den också, för Guds skull. Okej. Det här är lite kopplat till vad jag började med. Det vill säga att jag vill att internet ska bli säkrare. I dagsläget så är inte internet säkert. Tyvärr. Det finns många brister i hur vi hanterar säkerhet med internet och det finns många brister i hur vi hanterar personlig integritet på nätet. Och det enda som jag egentligen kan göra för er här, apropå det, är att försöka inspirera er till ett bättre arbete med det här. Vissa av er gör säkert ett fantastiskt jobb, andra kanske inte ett sånt jobb som ni vill göra. Okej. Lite formalia. Det där, kvalitetsevangelist, betyder i praktiken att jag tycker verkligen, verkligen om kvalitet. Jag tycker att det är det coolaste sedan skivat bröd, om jag ska vara helt ärlig. Jag har jobbat på en massa olika ställen och sysslat en hel del med kvalitetsarbete i olika organisationer. Oftast relativt små organisationer, under 100 personer. Men också lite större enheter, exempelvis TV4, Bonnier Group. Ja, så vad är det vi ska prata om? Jag älskar den här bilden för övrigt. Det är en bild taget från en Hamlet-uppsättning från 1920-talet. Filmad sådär. Och man vet ju att en bransch är hyggligt ung när det coolaste de kan lägga upp är en snubb i en filt liksom. Okej. Vad betyder det att vara säker? Det är en rätt svår fråga. Men det jag vill koppla säkerhet till, det är kvalitet. Därför att, vilket jag kommer att visa i en senare slide, kvalitet toppar hur bra säkerhet vi kan ha. Vi kan inte ha en bättre säkerhet än vad vi har i vår kvalitet, i vår mjukvara, i vår arkitekturella lösning, i vår helt enkelt i vår organisation. Vi kan liksom inte mäkta med en högre säkerhet eller en högre integritetsskydd än vad vår verksamhet och vår mjukvara kan leverera. Det här är en graf över 24 stycken frågor som jag ställde till ett 80-tal företag. Den där sidan är hur många säkerhetsfrågor de svarade ja på. Ju fler säkerhetsfrågor de svarade ja på, desto högre säkerhet påstår jag. Det undre är kvalitet. Ju fler kvalitetsfrågor de har svarat ja på här, desto högre kvalitet anser jag att de har. Det här är inte konstiga eller komplicerade frågor. Det här är väldigt grundläggande saker. Har ni en säkerhetspolicy? Genomför ni säkerhetstester? Har ni unit-tester? Jobbar ni med er kvalitet på något sätt? Sådana frågor. Väldigt, väldigt grundläggande saker. Och som ni kan se, jag håller på att ramla ihjäl mig. Så följer det här en hyggligt rak linje. Det vill säga, ju högre kvalitet man har, desto högre säkerhet man har potential till att ha. Det finns ju en del bottennapp här borta som har väldigt låg säkerhet.
trots det att de har en hög kvalitet i sin mjukvara på något sätt. Eller sin lösning. Det finns också ett undantag och det ligger där uppe. Vi kan prata mer om det sen. Men det handlar mycket om att de har jobbat med bibliotek snarare än att de jobbar med sin egen utvecklad mjukvara. Vilket gör det att de inte ser sig skyldiga till att kvalitetstesta det. Men däremot så har de ett krav på kund, från kund att säkerhetstesta det. De är undantaget. Några frågor på det? Ser lugnt ut? Allting klart? Toppen. Slutsatsen som jag vill föra fram här är det att säkerhet är en sorts kvalitet som många andra. Och det är också en reflektion av den kvalitet ni har i er organisation. Det där är min chef för övrigt. Det är alltid bra att lägga in lite sådär smörande till dem. Känner de sig nöjda? Okej. Så. Vad betyder säkerhet? Hur mäter vi det här? Det här är ju då en bild från Hamlet igen. Det här är en uppsättning som gjordes på 34-35. Som ni kan se så har de har blivit lite coolare när det kommer till specialeffekterna. Sådär. Sättet som Hamlet pratar med Yoricks skalle, det är den här klassiska linjen. Att vara eller inte vara. Och det är lite det som jag tror att vi måste ställa oss frågan på när det kommer till säkerhet. Vad är det för säkerhet som vi pratar om när vi pratar om säkerhet? Och hur mäter vi den säkerheten? De bolag som jag har jobbat med, där pratar man om säkerhet på tre olika sätt. Vi har antagligen compliance, som är de legala kraven på oss från omvärlden. För banker så är det här Finansinspektionen. För statliga myndigheter så finns det vissa direktiv uppifrån. För IS så är det den så kallade interna grundskyddet. Risk management är någonting som snarare stora bolag snarare sysslar med. De vet att det kommer att ske problem, att de kommer att få issues. Och i många fall så handlar det om att hantera de problemen så att det inte är för stor skada. Ett bolag kan, en bank kan ta en förlust på 10 miljarder. Men de kan inte ta att Finansinspektionen stänger ner dem. För mindre bolag så är det risk avoidance hela vägen. De har i praktiken aldrig en chans att överleva om någonting stort händer. Och det är väldigt, väldigt viktigt att ni är, när ni är i er organisation, speciellt om ni är mer åt teknikhållet, att ni pratar med organisationen på rätt sätt. Därför att som teknikmänniska så är det väldigt, väldigt lätt att man gräver ner sig i tekniskt coola lösningar. Och det är livsfarligt. Därför att om bolagets mål, eller myndighetens mål, eller organisationens mål, är att vara compliant mot banker, och man har en säkerhets- eller en teknisk avdelning som tycker att brandväggar är det coolaste som har hänt sedan skivat bröd och springer iväg åt det hållet. Då har man ett problem. Okej, så det är vad säkerhet betyder, eller vad jag pratar om. Betydelsen av säkerhet, vad jag pratar om. Frågan är då hur vi mäter det här. Av de här 80 bolagen som jag pratade med så är det tre stycken som säger att de mäter säkerhet innan det händer. Alltså, de har uppföljningar på de säkerhetspolicies, det grundskydd, den sortens actions. 77 av de här har inte det. Mitt antagande kring det är att vi i praktiken inte mäter vår säkerhet. Om vi inte mäter vår säkerhet, då är det väldigt svårt att följa upp den. Ett problem med den här datan är det att större delen av de bolag jag pratade med var startups. Och mindre bolag, under 100 anställda. Man har kanske inte de musklerna som ett stort bolag har där. Så ta den datan jag har dragit upp här med en nypa salt. Det finns regelverk där man kan, som man kan använda för att mäta den säkerhet man har.
OWASP är ett av dem. De är de mest kända. Man kan använda ISO 27001 och snart 27002. Vi på Innovate Security jobbar lite med SIS. Och de pratar om att få upp någon form av GDPR-koppling till ISO. För de som är GDPR-intresserade. Sådär. Liten handuppräckningsövning. Vilka här känner till er organisations säkerhetsmål? Och man kan kalla den lite olika saker. Säkerhetsguider och sådär. Ja, men det är kanske 10 pers då. Det är väldigt, väldigt svårt att jobba med säkerhet om man inte vet vad målet är. Och det är ännu svårare att mäta säkerhet om du inte vet vad du ska mäta mot. Case in point, vi har 10 personer. Hur många kan det vara? 70-80 personer här? Okej. Okay. Vi har pratat lite om hur man relaterar säkerhet till kvalitet. Eller rättare sagt hur de här är kopplade. Frågan är hur vi vet att när vi jobbar med säkerhet att vi gör rätt. Ökar vår säkerhet eller gör vi oss... Får vi bara en varm känsla i magen som inte betyder någonting? Det där är en scen från The Murder of Gonzago. Vilket också är en del av Hamlet. Det är en scen, ett skådespel i pjäsen. Där Hamlet har övertygat ett gäng skådespelare att återupprepa mordet på Hamlets far. Det här spöket som kom och lurade honom där i början, eller pratade med honom i början. För han vill se mördarens reaktion. Och Hamlets farbror blir vit i ansiktet och det tar Hamlet som ett admission of guilt. Och han säger då att bra. Det här spöket är faktiskt min far och det har rätt. Vi måste bygga upp strategier för att kunna mäta våran säkerhet. Så att vi inte bara tror att det här är någonting som vi blir lite varma i magen av och som känns bra. Eller som vi blir rädda för, trots det att vi inte behöver vara rädda för. För annars kommer vi att spendera en faslig mängd energi till att försöka uppfylla GDPR. Och så kommer vi göra ett magplask på det. Sen så kommer det komma någon och så kommer vi att vara tvungna att betala 4% av vår omsättning. Det är jättejobbigt. Speciellt om man är ansvarig för det. Som sagt, det här är samma bild som jag visade förut. Och frågan är, hur mäter vi den här kvaliteten? Och hur mäter vi vår säkerhet? Att mäta kvalitet är relativt enkelt. Det finns 3 huvudgrupper av kvalitet. Det är korrekthet, det är tillförlitlighet och det är effektivitet. I praktiken så betyder det, om vi skickar in data och förväntar oss ett resultat, är det rätt resultat? Kommer vi att få det 24/7? Och kommer det att ge oss, kommer vi att få det svaret nu eller kommer vi att få det om 3 år? När vi mäter säkerhet så pratar vi i regel om attackvektorer, tillgångar och fallbacks. Vi kan använda andra ord för det här, vi kan använda mycket, mycket mer tekniska ord för det här. Men det är i praktiken vad vi pratar om. Hur kan vi bli anfallna? Vad är det vi har som är värt att anfalla och ta? Och vad har vi för fallbacks om någonting skulle gå sönder, om vi skulle tappa någonting? De här är i praktiken en 1-1 koppling med hur QA jobbar. Det är det som jag vill föra fram som en delpoäng i det här. Dels måste vi mäta för att veta vad det är vi jobbar med. Men vi måste också få verksamheten att jobba med oss när det kommer till de här förändringarna. Om vi inte har att verksamheten jobbar med oss, då kommer vi att befinna oss i ett rätt tråkigt hål om några år. I dagsläget så har under de senaste 3 åren det fördubblats antalet IT-incidenter som rapporteras. Vi har ungefär hälften så många IT-säkerhetsspecialister som vi behöver.
färre måste göra mer i praktiken. Och enda sättet som vi kan få de här specialisterna att klara sig i våra verksamheter, det är om vi utnyttjar verksamheten som en leverage. Verksamheten måste ta ett visst ansvar och ett visst del av jobbet. Vi kan inte outsourca det till de här coola men in black som är längst ner i någon korridor bakom ett schysst kodlås. Så. Alla med så långt? Inga händer som kommer upp. Det är det aldrig någon som gör. Det är superbra. Då kan man lura sig själv. Eller jag kan lura mig själv. Och det är att alla är nöjda. Okej. Hur ökar vi vår säkerhet? Det finns jättemånga sätt som vi kan jobba med säkerhet på. Men det första som jag alltid förespråkar, det är det att vi måste mäta. Det finns ett dokument som heter OWASP Zero Coding Practices. Det har 260 frågor. Som i praktiken går i detaljnivå genom vanliga webbsäkerhetsproblem. Att gå igenom det med 10 frågor per vecka tar ungefär ett halvår. Och det är någonting som man kan göra kontinuerligt. Och då får man en hyggligt bra bild av hur en säkerhet ser ut. Finns på nätet. Alla har tagit bilder och sådär. Toppen. Okej. Det här är till folk som inte är involverade i en säkerhetsavdelning. Och det handlar om att kommunicera med den. Vad är deras mål? Vad är säkerhetsmålet i organisationen? I IS fall så är det grundskyddet. Hur fungerar det? Hur implementerar vi det? Att ha en kontinuerlig diskussion med säkerhetsavdelningen är en bra sak. Men ofta så hamnar de längst ner i en korridor, bakom ett schysst kodlås och glider omkring i svarta kostymer och lite men in black. Sådär. Andra sidan på det är för säkerhetsavdelningen. Kommunicera med de andra avdelningarna på ert bolag eller er verksamhet eller er organisation. Enda sättet som ni kan överleva det är om ni tar hjälp av utvecklingsavdelningen, QA-avdelningen, arkitekter, systemadministratörer. Annars är ni rökta. Det finns liksom, the numbers are not nice and they keep getting worse. Och nu ska ni också implementera GDPR. Ni kan inte göra det här om ni inte tar hjälp av resten av verksamheten. Och resten av verksamheten kan inte göra det själv. Därför att de har ingen jävla clue om vad det är de ska göra. Som sagt, det var 10 pers av 70-80 som ens hade koll på vilket säkerhetsmål som organisationen hade. När ni väl har börjat mäta säkerhet så börjar testa den också. OWASP är en grupp som jobbar med internetsäkerhet eller webbsäkerhet. De har en topp 10-lista som är de vanligaste security vulnerabilities som existerar på nätet. Uppdaterad 2017, så det finns en ny fräsch cool version där ute. Och bara gå igenom den. Den är väldigt hög nivå, men jag lovar att ni kan göra ett par tester på era applikationer. Per punkt, per sån här topp 10-lista. Microsoft har en Stride-modell som mer handlar om security vulnerabilities. Man kan använda den också om man tycker det är coolare. Försök inte göra allt på en gång, för då kommer ni inte orka med det här. Det här är ett maraton. OWASP kommer att uppgradera sin topp 10-lista om 3-4 år. Och då kommer nya saker att dyka upp. Ni kan inte göra en effort en vecka eller en månad och säga nu är vi säkra. Coolt, eller hur? Det här rymden förändras konstant. Ni gör en uppgradering och helt plötsligt slutar saker att vara säkert. Låt växa fram, låt det bli en del av processen. Försök att få in det här så tidigt som möjligt. Ju längre ut ni skickar det här, om ni tar det här 5 i 12 dagen ni ska releasa,
då kommer det inte att sluta väl. Det kommer dessutom bli dyrare och mer problematiskt. Låt det vara en del av hela processen. GDPR inkluderat i det här. Allting jag har sagt om säkerhet kan ni byta ut till compliance. Se till så att ni har koll på hela den linan. Se till så att det är en kontinuerlig process. Då är det inte ett problem. Det här kostar lite effort. Men när väl den efforten finns på plats, då är det mycket, mycket enklare att hantera de här sakerna. Och så sista då. Ja, näst sista. Sorry. Det finns ett par verktyg för de som känner sig lite mer coola. Jag skulle börja med att göra de här andra sakerna. Men det är OWASP SAP och Burps Test Suite som jag har använt. SAP är gratisverktyg. Funkar väldigt, väldigt bra. Jag skulle rekommendera att ni börjar med det. Och sen så går ni vidare till Burp som kostar pengar. Men som enligt ryktet ska vara lite, lite bättre. Det är i alla fall vad de själv påstår. Vi använder båda två. De ger lite olika svar. Det här är inte första steget. Det här är intermediate. Det är när ni har fått den här processen på plats. När ni har fått in säkerhet i er organisation. När saker och ting funkar. När ni vet vad ert säkerhetsmål är. När ni har blivit de här coola kidsen. Okej. Det här däremot är en sak som ni kan göra kontinuerligt. Och det är att placera säkerheten top of head. Få in det så att folk tänker på det. Få in det så att säkerhetsmålen retireras nu och då. Och det här handlar om det jag pratade om innan. Om ni gör det här som en one time effort. Då kommer folk att jobba stenhårt på det i en månad. Sen så kommer de att lämna det och så kommer de att tänka. Ah, okej, säkerhet var inte så jäkla viktigt. Utan det var någon högt upp i stratosfären som sa att det här var viktigt just den här veckan. Bra, då kan vi göra ett halvdassigt jobb nästa gång. Och så kan vi bara lämna det här. Om inte det här retireras every day. Då kommer det att bli tillståndet. Ni måste återkomma till det här. För då blir det en del av processen. Hur ser det ut tidsmässigt? Bra. Tack. Ja, tack.